Så. Oj då. Nu kommer då andra rundan för barnmästaren kallar henne Karin, så jag kan nog vara ganska säker på att detta är Karin Strauss. Karin Mårlind Strauss. Typen inkörningsrockad som jag tror att det är. Inte så ofta man ser på tävlingsbanorna. Och en kille med en tinker som körde för några år sedan med en likadan. Vet jag. Ganska bred och säker rockar, den har sparkskydd och så vidare där. Helt klart ett gott val. Också fördelen en sån rockad om man exempelvis ska köra en travhäst som har gått några år på travbanorna, så river de gärna upp hela grusvägen i ansiktet på dig, och då finns det ju ett nät som tar upp det mesta, större sten i alla fall, och det vet jag hur det känns att få dem i knät när man är ute och kör, va? Så det är helt klart en bra rockad ur säkerhetssynpunkt i alla fall. Ja, nu var andra vännen färdig med. Tackar vi för detta.